Välkomna hit! Det är en ny vecka och nytt tema. Vi har ett tema som faktiskt är bland det svåraste vi har gjort att få människor att prata om. Vi var själva överraskade, för vi har gjort många känsliga teman. Det här handlar om abort. Abort 2019 har vi kallat vårt tema. Det görs hundra aborter varje dag i Sverige. Och Vi har ju en fri aborträtt sen 1974, en självklarhet. Men som sagt, svårt att prata om. Och Varför gör man det i en tid då abortmotståndet ökar i världen? Vi kan titta på USA, hur det ser ut där. Alldeles nyligen så fick staten Alabama förbjuder abort helt och hållet. Ni ser andra stater här. Georgia, Mississippi, Kentucky. Ohio, där är det förbjudet att göra abort efter vecka 6. I Sverige är det alltså vecka 18. som gäller. Och det här Abortmotståndet i USA sprider sig, och det gör det även i USA. Där finns det redan förbud... Förlåt, i USA skulle jag, jag men jag menar Europa Där sprider det sig. Det finns ett antal länder där det är förbjudet men det också pågår diskussioner batter i olika regeringar och parlament om att göra ytterligare förbud. och abortmotståndarna är också ute marscherar. Men eh, som sagt, svårt att prata om en känslig fråga. Så jag har bjudit in två kvinnor som har pratat om det här och kommer att prata om det alldeles strax. Johanna Toftby, som är bloggare och influencer som eh, har fått känna av också hur det är att prata om att man har gjort abort. Johanna Blad som sitter här och jag har gjort en minidokumentär som ligger på Youtube. Välkomna hit. Tack så mycket. Igår såg man dig... Johanna, eh, Nu heter ni Johanna båda två. men Johanna Tofty, ska jag säga i Nyhetsmorgon där pratade du om något helt annat. Du en bok som heter Middag hos mig. Ja, det är det är låter lättare, lättare att prata om <laughs> ja, än verkligen. det vi ska mm. prata om det här. Och, eh, Johanna Blad eh, du har gjort en dokumentär som du ska få berätta om. Men jag vill börja med er. först. Först och främst, hur reagerar ni på det här abortmotståndet som ju växer i världen? I USA såg vi, i Europa. Mm. Alltså, men någonstans så är Hjärtat går lite sönder för de här kvinnorna. För att Vi vet ju båda två vad det, hur nödvändigt det är att det finns den här rättigheten och att man får gå igenom det, även om det är tungt, även om det är jobbigt eller varför för mm. oss, för behöver inte vara för alla. Men det är fruktansvärt. Alltså, mm. Man kan inte säga så. För det görs ju ändå aborter, fast då görs de olagligt på mm. ett där mm. kvinnor riskerar sina liv. Så har man ju sett tidigare. Om vi börjar med, med dig, Johanna mm. Toftby. Du har gjort aborter. Mm. Jag har gjort det och jag har skrivit om det på min blogg för ett antal månader sen. Och Då berättade jag om de här två aborterna som jag gjorde före jag fick barn, jag var ju 1920. och en medicinsk abort som jag gjorde efter jag fick barn. Mm. Och det var starka reaktioner. Ja, det var det. Vi har faktiskt tagit ut från din blogg ett eh, citat här. Vad är skillnaden på att döda ett barn utanför magen och inuti magen? Vi har ett till som är bara exempel på de här väldigt hårda reaktionerna som du fick. Kvinnan bestämmer över sin kropp och Det är sant, men barnet som hon bär på har en egen kropp och borde då få bestämma över den. Ja, men alltså Det är ju vidrigt, tycker jag. De här kommentarerna som kommer... Det här är också från män mm. eh, som skrev de här vidriga påhoppen till mig och även andra kvinnor som har valt att göra abort. Och, och, det är redan så pass mycket skuld, för många, inte för alla. Men Man mår dåligt, sorg. Så att jag tycker att Det är så vidrigt att de ska lägga det här på de som mm. har valt att göra blir du för det. Mindre... Över... Jag blir chockad. Vad... Mm. döda ett barn efter barnet har kommit ut, för att det är samma sak. Men det är inte samma sak. Mm. Du ska få berätta om hur du upplevde dina två aborter. Men innan det, Johanna eh, Blad, du har gjort den här minidokumentären för att du kände dig så ensam efter din egen abort. Mm. Men först och främst måste jag bara säga till de här kommentarerna att de Det är mm. ganska konstigt, för den här typen av kommentarer får ju aldrig män. Och Det är ändå män som är med och skapar en mm, oönskad mm, graviditet. Men det är så att man går och hoppar på en man och säger du har dödat ett barn här nu för du vill inte ta ansvar. över föräldraskapet. Utan mm. Den här typen av på får på bara kvinnor. Mm. Eh, och vi bär ju bara halva ansvaret. Mm. Eh, men just i min dokumentär... Då, så Jag är väldigt van att prata om eh, väldigt så obekväma saker. Jag lägger gärna ut mänsbilder på min Instagram. Och där På sociala medier så skriver jag om allt från en bröstkomplex till så här hur... Ja, ofiltrerade bilder och allting. Men just när jag blev oönskat gravid så kände jag bara så här, jag blev lite chockad över att jag kände mig så ensam och också att jag kände mig så obekväm att prata om det här för att jag är så van att prata om allt. Eh, och Jag vände mig och googlade lite så här, och då finns det ju så här forum och man får upp mycket skräckhistorier mm. men det var, det var väldigt få så här... Jag känner mig väldigt ensam. Om, om, innan du börjar berätta om hur det var då för dig, mm. så undrar jag... De reaktioner du fick de var ju också väldigt starka. Efter när dokumentären, du gick ut. Ja. ja. Ska vi titta på vad som stod på ditt Instagram? Mm. Ja. Vi ska titta vad du fick för kommentarer. Så här står det. Om man blir våldtagen när man har ägglossning och inte tar dagen efter-piller, då får man kanske skylla sig själv. Ja, det är alltså en kommentar som jag har fått efter att jag skrivit om det här på min Instagram, som jag gör väldigt mycket. Mm. Eh, och, nej men jag skriver väldigt mycket om det här just på min Instagram och jag får ibland personer som, som ifrågasätter mig då, och säger men ”Gud vad du tjatar om det här Johanna, vi har ju fri aborträtt i Sverige varför mm. håller du om det här hela tiden?” mm. Och Det här är ju ändå ett praktexempel på att vi måste fortsätta prata om mm. det, för att vi har fri aborträtt men abortmotståndet det existerar ju verkligen i Sverige. Är ni överraskade mm. över att det var så få som vågar göra det ni gör nu, att sitta och prata så här? Ja, fast jag är inte överraskad, men jag tycker att det är tråkigt. Mm. Det är sorgligt mm. att vi inte vågar stötta andra som väljer att göra abort genom att våga prata om mm. det. När jag skrev det på min blogg om de här aborterna att vi har, det är vår rättighet mm. i Sverige. Vi har vår lagliga rätt och det är min kropp, jag bestämmer. Det var så många som hörde av sig anonymt också. och berättade att jag har precis idag varit och gjort en abort. Mm. Och, och att de blev väldigt tacksamma över att vi liksom mm. lyfte upp det här. Mm. Vi ska inte ha en sån skam. Om du berättar, hur var det för dig då att göra abort? För det pratar man inte heller så ofta om. Nej. Jag, eh, det är ingenting som jag skryter eller är stolt över, men då var jag tvungen att göra, och jag är väldigt tacksam över att den möjligheten fanns. Men det är klart att det är en eh, sorg. Det är jobbigt att ta beslut, men jag var lättad lättnad mm. efteråt. Eh, Kirurgiska abort när jag var väldigt ung, som gick bra. Sen gjorde jag en medicinsk abort som skulle verka vara ganska enkelt med en tablett och, tidigt, alltså, vecka 6–7, tror jag det var. Eh, och det var en ren mardrömsupplevelse. Varför då? För att jag slutade aldrig att blöda efter. Det var fruktansvärt. Och det, här, det kom som en överraskning? Du hade inte fått någon information Nej, att det kunde jag bli visste så. inte det. Sen hade jag fött barn, så att jag visste ju att livmodern drar ihop sig och att det är sammandragningar, mm. samma sak nästan. Och Det kändes som, som verkar. och det skulle det. Och det skulle blöda. Men jag förstod inte att det skulle blöda så mycket, för det slutade aldrig. Att blöda. Mm. Du höll på att förblöda, har du sagt. Ja. Mm. Jag fick åka ambulans in dygnet efter, för det forsade ut. Mm. Och då lade de in mig och så, då tog de ett HB, och det var ganska lågt. Så fick jag ligga kvar under lite observation. Och sen blödde jag alltså så mycket på natten så att de fick köra ner mig på operation och göra en skrapning. En abort till, kan man säga, för att det satt ju rester kvar. som slu mm. Det slutade inte att blöda. Mm. Så jag hade ett HB på 60. Och HB är alltså det är blodvärde, blodvärde. och det behöver ligga över 120 mm. i alla fall. Så att det var jobbigt. Och det visste du ingenting om, att Nej. det skulle bli på det sättet. Det behöver inte bli det, men det kan bli så. Vi ska prata med en gynekolog mm. sen. Mm. Berätta hur det var för dig. Ja men just det här som, Jag är så glad för att du sitter här och berättar det här, Johanna. Är verkligen det, för det var ju där jag kände, när jag gick igenom min abort, att jag kände mig så himla himla ensam. Och ville ju någonstans nyansera bilden mm. av hur det är att genomgå bort för Vi är så många som är med om det i Sverige. Mm. Så Därför gjorde jag min dokumentär där jag samlade in berättelser från mina vänner, och kollegor och folk i min närhet som fick berätta sin mm. Och Då kom det fram mycket. så här. Ja, men Många hade inte fått information om att det kan, finns en risk att man får göra en en andra abort om inte allting kommer ja. ut. Och för vissa går det jättebra, vissa mm. känner ingenting alls och vissa känner ingen sorg och det är inte heller fel. Så just att nyansera den bilden är så himla viktig. Och jag... Hur var det för dig då? Ja, men för mig var det, jag blev nog chockad över att vården, jag kände lite som att man behandlade en bruten arm eller någonting som kanske inte har så mycket psykisk påverkan som det hade för mig. För det är ju så bort. att man, man ska erbjudas att gå till en kurator. Var det, mm. var det inte så för er? Jag fick inte den erbjudandet alls faktiskt. Mm. Mm. Så jag kände lite att det var som in och ut på ett så här löpande band och det var väldigt så här, ja, vill du ha en vad vill du ha för typ av tablett eller liksom mm. ingrepp och så här och så Den här tiden får du och det är två veckors väntetid och så. så Hur mådde du innan då du skulle fatta det här beslutet? För det är ju ett beslut som man ska fatta som är tufft. Men det, är ju, det var väldigt, väldigt tufft, tyckte jag. Verkligen. Sen är det inte så för alla, så man ska inte strömma upp folk över att det, alla går igenom samma sak. Men, Hur mådde eh, du innan du skulle ja, göra abort? Jag mådde framförallt väldigt dåligt av hormonerna också. Och mm. Det är också en sak som man inte pratar så mycket om. Mm. Att det är extrema hormonnivåer som ändras i kroppen och det gör att man kan må väldigt fysiskt dåligt ovanpå att man har den här psykiska... Men du gjorde en abort tidigt. Mm, exakt. Så att du fick, gjorde en eh, medicinsk abort? Eller? Ja, ja, precis. Exakt. Mm. Eh, och det var... Eh, eh, jag gjorde en kirurgisk abort. Ja, du där. gjorde en kirurgisk jag abort. Precis, och det gjorde jag för att eh, jag valde och hade läst på lite innan och kände att, så, ja, men jag ville, eh, att det kändes tryggare för mig i det valet. Och, mm. Men där var det också väldigt svårt att få den informationen från just vården för jag vet att jag ifrågasatte min... Aminokolog som jag var hos. Och så här, vilken metod ska jag välja? Mm. Och det finns ju ändå två. Och hur ska man veta vad som är säkrast för kroppen? och allting? Jag är väldigt, så här, vill veta väldigt mycket information kring. Mm. Hur, hur mådde ni rent psykiskt? Hur mådde du då? Du berättade om att du, det, du behandlades ungefär som du hade brutit en arm, men inuti var det ju något helt annat för dig vad jag förstår. Ja, jag tyckte det var väldigt tufft. Jag var väldigt säker och trygg i mitt beslut. Jag var inte redo att bli förälder. Mm. Och Det hade inte blivit bra i mitt liv att bli förälder just då. Mm. Så det är jag fortfarande helt trygg och säker i, att det var rätt beslut. Men det är fortfarande en sorg att gå igenom, för man står inför ett val där man inte vill ta någon väg, för man vill inte genomgå en abort. Det känns tufft. Och det är inte så här. Det är ingen som vill det. Det är därför också många som på sociala medier de skriver att många kvinnor använder abort som preventivmedel. Är det är många som hävdar i den här abortmotståndarrörelsen. Mm. Och Det kan jag verkligen säga från mitt hjärta att det finns ingen kvinna som gör det för att genomgå en abort. Det är ingenting man gör för att det är roligt eller för att det är enkelt. Eller så. Sen kommer ju en tid, du berättar om den här störtblödningen mm. som ju blir chockartad och allvarlig. Men psykiskt så är det ju en del går vidare som du har mött också i din mm. dokumentär och mm. andra finns kvar i det här för att det ja. blir... Det är ju en slags sorg. Man ska, som du berättar om att man, man må illa. Jag har mått illa jättemycket Illa i alla mina graviditeter. Och det gör ju också att man blir påmind av den här graviditeten som jag nu väljer att avbryta. Det är en jättestor sorg. Man kanske räknar datum. Och då blir jag galen på alla som ska klanka ner och ge oss skuld för att mm. det är tillräckligt jobbigt. Mm. Jag mådde inte så psykiskt dåligt efter. Utan det här var ett beslut som var helt rätt i mitt liv då. Mm. Det kändes rätt, även om det var ett jobbigt beslut. Mm. För Det är kanske är det man får skilja ja. på. Det är jobbigt men det innebär inte att det man tycker lättnad. att det blev fel. Det var en Nej. lättnad och jag tycker inte att det är något konstigt att säga. Det var skönt att få det gjort. Det som var traumatiskt och jobbigt var ju att jag blev så dålig mm. efter. Mm. Det, det har ju även satt sig. Jag är ju livrädd nu liksom om det händer något och rädd att det ska förblöda. Och. Mm. Så det var jobbigt. Mm. Var det så för dig att du kunde gå vidare sen mentalt också eller kände du att det här följde med dig när du var fysiskt ja, men, återställd? Ja, för mig gick det är så bra, den fysiska delen. Och Det är jag väldigt glad för. Men det är klart att det hängde mycket mycket efter i, ja, men inuti mig. Och Också det här att jag kände att det inte riktigt var okej okay att sörja. För att jag var lite så här, ja, men om jag känner en sorg har jag tagit ett fel beslut då? Mm. För den kan man ju lätt hamna i efteråt. Mm. Det är ju en väldigt känslig mm. fråga. Skulle man behöver hjälp och någon att prata med om man känner så där. Ja, det är det är viktigt. Viktigt. Jag tycker att det är väldigt viktigt att man följer upp dem. Att man pratar, erbjuder att det finns en kurator på avdelningen avdelningen mm. eller ungdomsmottagningen. Att det finns en samtalskontakt. Det är så viktigt. Mm. För att Man behöver lätta de här känslorna. Varför är jag ledsen? Och Det är även hormoner som gör att man blir ledsen. Mm. Och, och, för... och Man känner sig annars väldigt ensam, ensam. och vet inte vem man ska prata med. Nej. Ska, ska vi komma in lite på, Nu pratar vi om det som om det är bara är en kvinnosak. Ja, precis. Och du försökte få många män att ställa upp och prata om det. Det har vi gjort också. Väldigt, väldigt många män som vi har pratat med men som inte vill sitta som ni gör och prata om det. Nej, det är ju konstigt när de lägger sådana spydiga och hemska kommentarer ja. bakom en dataskärm och så mm. vågar de inte sitta här. Mm. Nej, men det jag mötte mycket när jag, för jag letade efter män som vill ställa upp och prata i min dokumentär kring det som här. Som har gjort att, abort ja, eller varit precis, med om en Ja, Och då var det många män som svarade mig att de av respekt inte ville ta den här platsen för att de tyckte att det var en kvinnofråga. Och det kan ju vara förståeligt för att de kanske kände då att de vill inte trampa på något hår. De vill inte säga, ja, Många av mina nära killkompisar som jag frågade, det kan inte du berätta om, men du gjorde ju en abort tillsammans med ditt ex Nej, men det, är inte, det var inte jag som gjorde det. det är, jag har ingenting att säga om den här aborten. Mm. Hur reagerade du på det? Ja, men där har vi haft mycket samtal kring att eh, men det är ju faktiskt så himla, himla viktigt att killar förstår att de har halva ansvaret. Mm. Och att man kan göra mycket mer än vad man tror. För jag har varit ganska på min mina killkompisar och varit så här, ja, men betalade du då? Och det är en ganska enkel sak som många killar var sa, vad menar du? Men det kostar ju inte så mycket att göra en abort i Sverige. Eller följer du med? Precis, följde du med? Mm. Det kan ju vara att, ja, men följde du med? Fixade du de praktiska sakerna? Men vad, möter du också reaktioner där, till exempel kvinnan som ju ändå har rätt till sin kropp och bestämmer slutgiltigt ville göra abort, men mannen inte ville? Mötte du den...? Äh, nej, jag, inte den typen av. Ja. Så kan det ju vara Precis. i ett par, och det kan också vara motsatsen. Att kvinnor känner sig tvingade att göra abort för att mannen mm. inte vill ha barnet. Ja. Och man måste komma ihåg att det är någonstans en kvinnans kropp som ska genomgå ja. både ingreppet och en skjutsad Men det finns tjänster på båda sidor. Som... Det finns, ja. Jag fick många kommentarer också där, där de inte hade fått stöttning från deras killar eller män då när de valde att jag, vill inte, jag kan inte, jag vill inte behålla. Och då, de fick ingen stöttning alls. Så att jag tror att det är viktigt, det är bra att du har gjort den där dokumentären mm. och att prata. Med, med män också. Ja, men jag tycker också och... att man inte ska förringa att män också kan uppleva väldigt mycket sorg och ja. tuffa känslor kring mm. en abort. För man pratar ju som du säger, ganska mycket om att det är en kvinnofråga och kvinnor kan uppleva mycket det här och det här. Mm. Men en man är ju också med i det och det är också mm. ett val där en man inte blir förälder just i det här skedet ja. livet. Mm. Hörrni, Har ni någon fråga som ni vill skicka med? Jag ska mm. prata alldeles strax med Sara Hogmark som är överläkare och gynekolog. Ja, vad spännande. Jag skulle vilja fråga, det här med medicinska abort. Mm. Hur kan det gå så illa alltså, som det gjorde för mig? Mm. Det slutar ju bra. Mm. Det slutar ju, jag sitter ju här. Men varför blev det så illa? Mm. Bra, det ska jag ta med mig. Vi kan väl också säga, för att det är säkert många som vill lyssna på olika berättelser kring det här som det är så få som pratar om det. Mm. Din dokumentär min dokumentär ligger på Youtube mm. och heter? Den heter jag och mina Jag mm. och så får Man också följa på Instagram där jag skriver mycket om um, den här typen av frågor för ja. att lyfta Ni både skriver på Insta och uh, ni bloggar, du eller du bloggar. Tack för att ni båda kom hit. och Vi kan väl bara säga att Middag hos mig heter din bok som du har kommit ut med precis. Tack. Men vi ska gå vidare. Många vill veta och har många frågor. det har Vi märkt. Vi kommer att prata om det här hela veckan. Men Jag ska prata med Sara Hogmark som alltså är gynekolog och kan berätta hur aborter går till medicinskt och kirurgiskt.